Nu ska vi ta reda på hur lång omkretsen är runt hjulet. Och då har man en så kallad traveler, ett hjul som har olika mått. Och så kikar vi där, det var alltså 3,17,5 och sen ska vi plocka det några millimeter, eller i det här fallet tumtal, så att vi får rätt mått. 3,17¾ plus. Och sen så slutar vi av med att borra, tar varje eke och borrar ner tappen lite grann så han ligger ett par millimeter nedanför lötet så att inte eken slås när den nya järnringen kommer på. Att ringen blir så kallad rimbound. Han står som en skruv eller så att han viker sig lite lätt om man går emot nya järnringen. Och när det är gjort så ska djuret oljas in med lite rålinolja och sen är det färdigt för ringpåläggning.